getting to you. Den här är till dig, Kodjo. Från mig. Ain't my mountain high enough med Marvin Gaye och Tammy Terrell. I Musikhjälpen i P3 och SVT Play. Jag måste säga, jag har fått blåser på min läpp för att jag drack ju min soppa och så var jag lite för exalterad. Så den liksom kom på näsa och mun och allt sånt där. Och överläppen. Men det syns knappt. Nej, men jag kollade nu i spegeln och det här kommer utvecklas till en brännskada. Nej, men det tror jag absolut inte. Ditt ansikte är så fint. Hur skulle det kunna förstöras? Jag tror om något skulle en brännskada bara göra det ännu finare. Tror du det? Jag vet det. Då tror jag på dig. Jag tror på dig. Ja. Det kommer bara bli konstigare. Vi har besök här i buren. Hej! Du kan tänka dig vid. Bänka dig. Tjena. Hej. Hallå. Hej. Johan heter jag. Johan Tam. Hej Johan. Du är infektionsläkare. De har ringt in en läkare till den nu. De här. Ja.